Se dig omkring. Alla som andas samma luft som du andas. Vissa har XY-kromosomer, andra inte. Och det kanske inte spelar så stor roll. Fram tills den där eftermiddagen, då de alla dog. Vi alla dog. Det var någonting i Y-kromosomen som gjorde att du överlevde medan din mamma, syster, bästa vän, kärlek, alla försvann. Vilken typ av samhälle finns kvar när hälften av världens invånare försvinner under en eftermiddag? Ni klarar er rätt bra. Regeringen står fast. Ja, det är klart att sjukhusen och barnomsorgen blev det ju lite sämre med, men till största del förblev det mesta precis som vanligt. Samtidigt så var ju allting annorlunda. Hej, jag heter Elin Gissén och det här är Siri Sandqvist, Staffan Fladvad och Johan Nylin. Och tillsammans så ska vi i sommar arrangera livet It's a Man's World. Välvalt namn där. Och det är ett live kraftigt inspirerat av livet Mad About the Boy, som vissa kanske känner till. Och är baserat på idén om den här plötsliga oförklarliga katastrofen som dödar alla utan Y-kromosom. Där vi alltså lever i en värld utan kvinnor. Och mänskligheten måste försöka leva vidare ändå. Så livet handlar om hur vi, eller ja, ni, gör det. Hemsidan är itsamansworldlarp.wordpress.com. Livet är den 27-30 augusti. Anmälan öppnar imorgon, slutar ja, någon gång om ett par veckor. Den här första omgången tänker vi köra framförallt alla män. För alla som definierar sig som män. Får vi till ett stort intresse så kör vi en mixed run. Eller om vi får tomma platser så kanske vi fyller på med det. Tematiken är undersöka manliga könsroller, undersöka faderskap och familj och undersöka förlust och även hopp. Tack för oss.